Är det ni som är Kristoffer? Polhammar. Polhammar? Det låter inte svenskt. Nej, pappa var från Österrike. Satan i helvete! Ja, det har jag hört talas om. Jag har inte gjort någonting. Nej, det var inte så jag menar. Ja, om man är ny på bygden, då får man vara beredd på att folk, de säger vad som helst om en. Asså? Som vad då till exempel? Att man är konstig. Att man gör konstiga saker, att man pratar fel och är skumme. Eller att man är ute efter traktens flickor. Så? Är ni det? Jag har sett bättre. Flickor menar jag. Jag har mitt arbete att sköta. Ja, jag tror inte att jag har sett er i kyrkan tidigare. Jo visst. Men jag kommer ofta sist. Jag sitter längst ner. Måste skynda mig hem igen efteråt. Så? Ni har bråttom iväg från Guds hus en söndag. Hela veckan jobbar jag på gården med bokhållning och reparationer. Och sen kommer folk på kvällarna till mig med saxar som ska lagas, med knivar som ska slipas eller med deras gamla klockor. Söndagen är den enda dagen jag kan sitta och läsa i fred. Ja, så ni läser alltså? Ja, det är så mycket jag inte kan. Vad Men om jag ser en bild, i en mekanikbok, då förstår jag allting på en gång. Jag tycker språket kunde vara lite mer som bilder. Ja, ni kan få låna böcker av mig om ni vill. Ja, om ni är rädda om dem. Ja, jag har massor med böcker att låna. Ja, om ni gör en fin väggklocka till mig så ska jag se till att hjälpa er och se vad alla dessa bokstäverna står. Titta, vad vill ni lära er för någonting? Allt. Allt? Ja, vi kan väl ta en sak i taget. Om det är någonting som jag verkligen vill lära mig så är det latin. Latin? Hela tiden så stöter jag på en massa konstiga latinska uttryck. Det är som att trampa i komockor. Man kommer ingen vart. Man bara halkar omkring. Jag har frågat fru Wallerstedt om hon kan hjälpa mig, för hon pratar självflytande latin, men hon vill inte. Ja, men det är kanske just därför. Ja visst, latin, det är svårt. In vino veritas. Alea, ale, ad... Halle, ja men ni kan förlora en bok om mig om ni vill. En ordbok här, visst. Skojar inte med mig. Nej, jag skämtar inte, varsågod. Ja, om, nu ska ni ha påbörjat med mitt väggur tills imorgon. Och fint ska det vara, min själ. Jag ska slå minst en gång i halvtimmen. Titta här, jag har ritningar med mig. En gång i halvtimmen? Jag kan göra väggur som är mycket bättre än sådär. Som slår en gång varje kvart. Och som visar månens olika faser också. Jaså, det är till att vara stor i truten också. Ja, om man vet vad man kan, då tycker jag man ska säga det. Ja, inte alltid, unge herr Polhammar. Ibland så kan det vara mycket bättre att visa. Det är ett språk som alla förstår. Salve. Salve? Ja, det är latin och betyder adjö. Salve. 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 Tack. Ja, oj. Tusan bövlar, pastorn. Guds fred själv, fru Margareta. Fan i helvete vad mycket vår herde har att göra på Vasa nu för tiden. Hoppas han inte nöter ut skorna. Pax et bonum, men nu måste jag gå. Ja, det gäller Kristoffer Polhammar, den yngling som behöver er hjälp. Fan i helvete och tusan bövlar, han klarar sig ut med ett skämt. Däremot har jag mycket hjälp av honom här på gården. Alltså ditt språk, fru Margareta. Usch! Och fram och tvätta truten med tvål och vatten. Ja, alltså den här ynglingen han hungrar efter förkovran och kunskap. Han borde söka sig till Jäkleskolan i Strängnäs för att lära sig latin. Latin? På den här gården är jag som talar latin. Och det räcker. Ja, han säger att inte vill låta honom flytta. Nej, naturligtvis inte. Skulle jag släppa en sådan arbetskraft ifrån mig? Nej.
Försöker de söka sig till äktenskolan i Strängnäs, då blir det utan rekommendatio av mig. Och det har gjort mycket tydligt. Förresten, jag fick mig gott skratt häromdagen när jag såg att han lommade iväg. In vino veritas, salve, carpe diem. Ja, jag antar att ni känner till vad mästaren har sagt. Allt som ni vill att människor ska göra mot er, hur ska ni också göra mot dem. Fan i helvete! Jag har tagit hand om pojken innan han kunde snyta sig själv. Nå, någon måtta får det vara. Nu har inte jag tid att stå här och disputera. Ja, det är ljus. Ja. Agricola. Får se nu. Alta hög. Amare. Älska. Ante. Före. Arrestere. Arrestere, hindra, ars. Artes artibus betyder konst. Eller konsten. Konst, åt konsterna. Hur ska man veta när det betyder konst eller åt konsterna? Det, nej, skitsamma, det kanske inte spelar någon roll. Lycklig Benedictus välsignad bibelredrika. Brevis kort. Kortfattad småväxt. Nu är det 26 bokstäver kvar, sen kan jag latin. Men konstigheter. Nej, nu är jag riktigt orolig. Han mumlar latinska ord hela nätterna. Helt och hållet.
solen står redan högt på himlen. God morgon. Jag kan det nu. Vilket då? Latin. Jag har läst ordboken som jag fick, så nu kan jag den utan till. Hela ordbok? Ja visst, det var lite svårt, men Ars, Artus, Artibus. Tyst nu, herr Polham. Alltså, har ni läst, driver ni med mig? Nej, jag har aldrig varit så allvarlig och aldrig så lycklig heller. Nu ska jag bara be att få låna en vetenskaplig bok på latin och börja läsa. Jag har inte en minut kvar att förlora. Ja, alltså, ett ögonblick, min unge man. Det som ni har gjort är verkligen enastående, fantastiskt. Har ni någonsin läst en bok på latin? Nej, det vet jag att jag inte har, men nu när jag har lärt mig ordboken... Det är jättebra. Varsågod och sitt, min unge man. Säg här. Jaha. Precis. Hoppar vi över början här, för det händer inte så mycket här. Det är sjätte kapitlet. Varsågod, kan börja här till fulla friden här. Varsågod börja. Dererum naturalia. Dererum. Re. Precis, fortsätt. Ad hoc fluentes. Vad heter han? Fluentes. En gång till. Fluentes. Vad är det för någonting? En sås. Fluentes betyder fluentes. Att man... Fluentes. Precis. Nej. Det är något fel på den här boken. Orden står inte i ordning som i ordboken. Kära unge polare. Så här är det. När orden kommer in i olika sammanhang så skrivs de på olika sätt. Precis som man gör på svenska. Så här, man kan till exempel säga att idag så springer ni efter mig. Men imorgon så skulle ni säga att igår så sprang ni efter mig. Förstår ni? Det är samma ord fast det skrivs på olika sätt. Det kallas för grammatik och det borde ni också lära er. Så det är inte någon ordning på latinet heller? Jag trodde bara att det var svenska som höll på att ändra ord hela tiden. Varför kan inte språk vara som en trädgård? Eller som en stad med raka gångar och med ordnade kvarter? Ett ord skulle kunna betyda en massa saker. Då hade man klarat sig på bara några stycken. Jag tycker man kunde ordna upp världen på ett enkelt och begripligt sätt. Ja, det är möjligt. Men ja, så vitt jag kan förstå så kan ni börja arbeta på Fornes gård snart. Där behöver man inte kunna någon latin. Ja, men jag tänker inte stanna på Fornes hela mitt liv. Hur bra jag än har det där. Jag förstår. Tack för hjälpen i alla fall. Jag är färdig med din klocka. Va? Klockan. Är ni redan färdig? Mm. Men herregud. Men den är ju jätte... Ni är ju ett geni, min unge man. Tack. Visst, alla kvartarna är på samma ställe. Det är på olika ställen, men det är en kvart emellan varje kvart. Om det inte är två, då är det ju tre, nio. Och det, då måste man knyta om balla på ett ställe, för då blir det andra siffror som blir röd. Får man lägga dem åt sidan, och då är det ju tomt på resten av platsen. Så att det, men det måste ju gå två, om det är en kvart mellan tre, då är det ju en, fast då går det ju, kan ju inte, för det är ju inte, ni måste ju få studera, min unge man. Ja visst, jag ska prata med prästen i Sorunda, Erland Dryselius heter han, en mycket lärd man. Ja, han skulle kunna lära er latin, och prästgården ligger inte långt ifrån Fållnäs. Hur långt är det dit då? Ja, det är 7 kilometer åt vardera håll. Och hur lång tid tar det att lära sig latin? Jag med all grammatik på rätt sätt. Ja, skulle vi ta några år, misstänker jag? Några år? Jag har redan varit här på Vansta i 4 år. Det går inte, jag klarar inte mer. Nej, då behöver jag sätta om. Kan jag ta den här latinboken tillbaka igen? Så kan jag gå hem med den. För det finns ingen anledning för mig att vara kvar och tjafsa med någon som inte vill läsa latin. Då blir man väl ingen idiot. Det var inte så. Du snälla, sluta. Nej, men det finns ingen anledning för mig. Det var inte så jag menade. Ja, nej, det beror inte om. Jag tänker inte ta det personligt. Jag tar inte saker till personligt. Jag menade inte. Det var inte så jag menade. Snälla, förlåt. Vad är det för någon tid? Hälsa Dryselius. Att jag smällde i mig ordboken på bara några dagar. Och att jag kan slipa alla hans knivar också. Jaha. Alla hans saxar också. Ja, alla hans saxar. Och hälsa honom att jag tror väldigt mycket på Gud. Jaha. Salve. Salve. Precis.